Jag börjar varje morgon med en god frukost. Det hjälper mig att få energi inför dagens träningspass. Jag gillar att dela med mig av min vardag på sociala medier för att inspirera mina följare och fans. Jag har precis börjat använda min nya telefon och gör bild- och appöverföring via PhoneClone. Att simma varje dag får mig att känna mig stark och ge mig en skön trötthetskänsla i kroppen. Det som driver mig är att bli starkare och snabbare. Varje dag måste jag vara disciplinerad för att kunna fortsätta utvecklas. Det krävs otroligt mycket hårt jobb, men jag känner verkligen att det är värt det. För jag älskar att leva livet som en liten drottare. Efter ett träningspass antecknar jag och kontrollerar alla resultat i telefonen för att kunna hålla koll på min utveckling. Efter träningen åker jag hem, tar det lugnt, kollar sociala medier och roliga videos såklart. Mitt motto har alltid varit att pressa mina egna gränser.